Istället framför mig finns det 100 lotter. På en av dem gömmer det sig 25 miljoner kronor. Detta är Sverigelottens högvinstspel. Och med mig från Älvsjö så har jag dagens spelare, nämligen Kåre Broström. Hjärtligt välkommen hit. Tackar, tackar. Hur gick det till när du fick tag i lotten som ledde dig hit? Det var så att vi var på seniormässa i Älvsjö och där blev vi erbjudna att prenumerera på de här i 3 månader. Man fick 8 lotter per månad. Mm. Efter 5 månader så tyckte vi att det räckte, så då sa vi upp det. Och i den sista av de 8 så kom den här högvinsten. Om du vinner 25 miljoner, vad gör du då? Det är så ofantligt mycket så att det kan man inte ta in riktigt. Valet av lott är upp till dig. Ja, men jag tror att det blir bra. Jag önskar dig stort lycka till. Tack så mycket. Vi har 1 miljon. Vi har 2 stycken på 1 miljon. Och en på 2,5 miljoner. 25 miljoner. Och 1,5 miljon. Och 250 000. 5 miljoner. Och vi har 3 stycken på 1 miljon. Visst har vi det? Grattis! Tackar! Wow! Sverigelotten från Folkspel, föreningarnas eget spelbolag.